Helena nästa. Jag heter Helena Hyggström Brammered och Rättvisa. Och jag ville sätta lite positivare accent till det grymma som ni hörde. För när jag började jobba och när jag träffade Ove och mycket tidigare, jag jobbade i samma, på samma tid när Jerzy har kämpat för sina barn, okay? På samma område i Märsta. Men då hade jag ingen aning vad hände och det tog mig 10 år och varje dag blev jag förvånad och förvånad. Till slut nästan kollapsade jag för att jag trodde att det finns inte lyssning. För att, och det kom positiva saker, okej? Okay? Jag ska inte berätta olika fall för jag har pojke som hoppar fram fönstret fram foster mamma och massor hemska saker. Sista 2-3 månader har jag sett saker jag trodde inte att det finns här, nästan som fram krig drabbat land, som här trauma har barn. Och vad jag kom på att jag litar inte på som några av damer som är så entusiastiska här att någon parti kan spräcka socialdemokrater och moderater och så, det går inte. De är så starka och alla är enade när det gäller LVU. Trots att det kom förslag att förändra detta, det finns regeringsförslag erkännande, då själva förslaget är ännu värre än den lag som har varit, okej? Okay? Så vad vi ska göra, den här grupp av några domare som vi är tillsammans, vi är inte stor grupp, men väldigt stark grupp. Vad vi försöker göra, jag och några andra ska protestera systematiskt efter vi har överlämnat nu formell stämning mot Sverige för brott mot mänskliga rättigheter i Strasbourg, i kommission och i parlamentet. Vi har bett 3 länder att hjälpa oss, inklusive England är villiga att hjälpa oss, Storbritannien. Och vi börjar kanske, när nu blir varmare lite, jag hoppas det blir inte någon terroristattack i Bryssel, så jag ska stå där och ni kan se mig varje dag med en pinne. Sanning om Sverige, någon liknande, ska jag ha på en pinne. Och så många som vill vara med mig är välkomna. Man kan sova i kyrka, man kan... Vi har lokaler och så. För det viktigaste nu, om vi vill lösa problem, finns inte i Sverige. Det går inte att lösa den problem i Sverige. Men att kritisera Sverige utomlands och protestera utanför EU, utanför EU-parlamentet, det fungerar, det ska fungera. Detsamma i FN. Jag blev bjuden nu att tala i Europaparlamentet och i FN. Det gjorde tidigare en av damer som pratade i programmet, Jenny vad heter hon, Beltram. Hon talade i FN också. Så vi vet att det ändå att lösa Sveriges LVU-problem eller den här maktmissbruk, den korruption, den här våld som jag inte förstår hur många kvinnor som låter så där miau, miau, miau i sociala myndigheter. Hur grymma de är i verkligheten, okej? Okay? Det som har förändrats, tycker jag, mot det som vi såg i filmen, att faktiskt sociala sekreterare är rädda för de som kommer fram Rätt och Rättvisa. Det är precis i filmen som man talade, vi säger till sociala sekreterare, du borde sitta i fängelse. Så det var omöjligt även för 5 år sedan. Då skulle de resa sig upp och säga, du hotar mig och kasta ut oss. Det går inte idag. Det betyder att det skedde en förändring. Så jag hoppas att ni alla, ni får information. Hur kan man protestera mycket billigt att åka till EU tillsammans med oss? Det är det enda effektiva som ska fungera. Man kan även hitta bidrag från oss att finna sig där i Bryssel, för det är nödvändigt. Det kan inte, sådana brott kan inte fortsätta. Jag själv levererar varje dag brev till Leven och stämde Leven och Reinfeldt, för de är lika på det här området. Officiellt, vi får se, de lägger ner säkert sådana stämningar, men
Det fungerar. Jag informerar honom att det är brott, inte tjänstefel. Så nu skulle jag uppmana er alla och ni kan prata med era vänner och hoppas Ove blir där, för Ove gjorde en fantastisk arbete i Bryssel, tycker jag. Och alla, så många som kan, mobilisera sina vänner och åka till Bryssel och protestera. När det blir lite varmare, för många av oss är äldre så vi orkar inte frysa det någonstans, men det är det enda som ska fungera. Tack.